Jag valde att jobba som SOS-operatör för att jag tycker att det verkar väldigt spännande att hjälpa människor. Jag har alltid funderat på hur det är att jobba på SOS Alarm. Och så såg jag att det kom ut en tjänst och tänkte jag, men jag söker. För det, den största utmaningen är att hitta lösningar och hjälpa folk på rätt sätt. Och att förmedla en hjälpande känsla så att de känner förtroende för en. SOS 112, vad har inträffat? Jag förstår, men patienten andas i alla fall. Det ringde en kvinna för ett tag sedan som hade kraftig andnöd. Jag bodde själv i ett hus mitt ute på landet. Ambulansen hade 30 minuter fram med blåljus. Så jag var kvar med henne i samtalet hela tiden, men hon slutade andas mitt i samtalet innan ambulansen hann fram. Det var jättejobbigt, just att man inte kan göra någonting. Hon bor ensam, det finns liksom inga nära grannar som man kan försöka få tag på och komma och hjälpa. Det har etsat sig fast. Vi får bra stöd här när vi har haft jobbiga samtal. Man vet aldrig vad som händer. Man vet aldrig när man trycker på svara-knappen vad det är som kommer.